Nej. Ja, välkommen till Elsa Böfflas blogg. Elsa Böffla är på väg till Österrike. Och ska åka skidor, va? Alltså, varför filmar du alltid sådär? Är det här dina kompisar? Ja. Hur mår de då? Det är hennes kompis. Det är Kattis. Kattisen. Och här är också hennes kompisar. Hej! Pappa Fredrik. Det var han på mitt naturen. Det här är fröken. Elsa, nu kör man med lastbil. Varför då? Det är för att det är snabbt. Okej. Du är inte åkrädd där, Elsa? Ingen. Du är inte åkrädd? Va? Du är inte åkrädd då? Nej. Bra. Nej, jag är cool. Är det din kompis Helena? Ja. Du är lite blyg, va? Ja. Hör du, ska du åka många svängar i där nere i Österrike? Ja. Vad ska du träna på då? Inte, kanta mer. Kanta mera. Okej. Okay. Vi får se. Du, lycka till då. Hej.